Äntligen är energikartläggningen klar och nu är det dags att komma vidare. Utgå ifrån vad ni vill förbättra. Kanske är ni ute efter bättre inomhusluft, mindre drag från fönstren, sänkta driftkostnader eller något helt annat. Fundera sedan över vilken hjälp ni behöver anlita. Kanske behövs en ventilationstekniker, elektriker, VVS-installatör, driftstekniker eller någon annan. Är projektet stort kan det också behövas en projektledare som samordnar allt. Och har ni ett riktigt klurigt problem kan ni först behöva ta hjälp av en konsult. Hur hittar man då alla de här? Ett bra sätt är att fråga runt bland dina kontakter och gå på rekommendationer. Ett annat är att gå in på energieffektiviseringsföretagen och söka under Hitta företag, eef.se. Har du svårt att välja? Skicka ut en anbudsförfrågan. Välj sen ut det eller de företag som har bästa lösningen för er. Och boka ett möte. Dialog är viktigt. Prata noga igenom era behov och var tydliga med vilka mål ni vill uppnå. Kom överens om vad som ska göras, när det ska göras och när det ska vara klart. Skriv ett avtal. Sådär, då var allt klart för start. Och är du nyfiken? Passa på att se hur det går till när ni blir energi- och klimatsmartare. Vill du veta mer? Besök energieffektiviseringsföretagen på eef.se för att lära dig mer om olika energitjänster och upphandling.